Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 7 på kursen. Nu ska vi skapa ett lok som ska åka längs rälsen. Och hur det här loket ser ut det är inte så noga. Jag börjar med en kub och extruderar ut några enkla former för att få till ett kantigt lok. Vill du modellerat lok som ser annorlunda ut så varsågod och gör det. När loket är klart så se till så att loket får ett bra namn, till exempel lok. Stå i Object Mode och lägg till en Spotlight-lampa. skift A, Light och Spot. Och så placerar du ut den här så att den ligger längst fram vid lokets nos. Och det går ju att göra så här till exempel att du markerar den här ytan längst fram och så Shift-S och väljer Cursor to selected. Och sen markerar du lampan och trycker Shift-S och väljer Selection to cursor. Och sen kan du rotera den här i längs Y-axeln. R, Y. Ry, och rotera upp den lite grann. Kanske sådär någonting. Och du kan även ta och ställa upp ljuskäglan en smula så det blir en, ett kraftigt ljus, eller ett brett ljus då, från den här. Och nu gäller det att få den här spotlighten att bli barn till loket och då låter jag spotlighten vara markerad och så håller jag en Shift och klickar på loket. Och sen kan jag trycka Ctrl-P och så väljer objekt. Prova att markera enbart loket nu och flytta på det. Spotlighten följer med. Och då har vi gjort en enkel parent-koppling mellan de här objekten. Jag har ju valt att dölja resten av scenen medan jag modellerade loket. Nu väljer jag att visa resten av scenen. Och genast se att jag har ju råkat modellera loket lite för stort. Det ska jag fixa till så småningom, men vi börjar med att lägga på en follow path constraint på det här loket. Och då klickar jag på constraint rutan, add object constraint och follow path. Och sen i target så ställer jag in rail och sen väljer jag follow curve och fixed position och som forward riktning välja X. Nu kan jag ändra värdet offset och det gör så att loket åker längs med kurvan. Nu när den då står i, eh, <går> i början av kurvan då trycker jag komma på det numeriska tangentbordet för att zooma in lite grann och så skalar jag ner den här nu en smula. Sådär någonting, kanske lite mindre. Så! Och sen ska jag flytta upp den också, G, Z, Z. Flytta upp den så att den ligger ovanpå rälsen. Sådär någonting, jag tar och provåker igen här nu får vi se. Ja men titta! Nu var det helt okej. Okay. Och nu är det dags att sätta keyframes så att vi får en riktig animation här. Jag börjar med att se till att stå i ruta 1. Jag trycker shift och vänsterpil. Så att jag står i ruta 1 och så kontrollerar jag det här nere till exempel. Eller här uppe eller där nere. Någonstans. Och så håller jag musen över offsetrutan rutan se till att det står 0 där. Och så håller jag musen över och trycker i. Då har jag satt en keyframe. Och sen går jag till ruta 250 genom att hålla en skift och trycka högerpil eller skriva 250 här. Och så markerar jag offsetvärdet, skriver 1, trycker enter och sen håller jag musen över och trycker i. Jag backar med skift vänsterpil och så provar jag att trycka mellanslag. Här rör sig nu loket längs med rälsen och spotlighten följer med. Ställ dig i frame 70. Ändra offsetvärdet här till 0,6 och håll musen över och tryck i. Och sen kan du ställa dig i frame 100 och ändra offsetvärdet även här till 0,6 och tryck i. Och backa så kan vi titta hur det här ser ut nu. Loket åker med hög hastighet bort till en del av kurvan, sen står den still en stund och sen åker den lite långsammare fram till slutet. Ja, det var det. I nästa video ska vi lägga på några till constraints och sen ska vi rendera scenen. Tack och hej!